What's up allihopa och välkomna tillbaka till en ny video. Det här är inte riktigt det vi brukar hålla på med, så det kommer vara lite annorlunda. Men jag tänker att det kanske finns något typ av intresse för det här. Det är nämligen så här att jag har köpt en lägenhet. För att liksom bara gå tillbaka lite i hur det blev så här. Jag har alltid tänkt, jag har alltid haft liksom höga ambitioner om hur jag vill att saker ska vara, och jag har alltid satt höga mål. Och mitt mål har alltid varit att jag vill flytta till en villa, det första jag gör. Jag vill inte bo i en lägenhet. Och jag har haft det som mål och jag har alltid liksom försökt sträva efter det. Men det finns lite problem liksom, och det är då bland annat marknaden. Marknaden runt Stockholm är helt katastrof. Det går liksom inte att få tag på en villa för under 4 miljoner, även fast man bor långt ut. Jag har liksom ändå hela tiden pushat gränsen på hur långt bort jag kan bo, och det spelar inte så stor roll. Priserna har stigit så pass mycket så att det stiger liksom i samma takt som man sparar pengar ungefär. Dels är det, men sen är det också att liksom, fan, jag blir ingen miljonär på det här, på att göra YouTube liksom. Så att jag började kolla lite på lägenheter också, för jag har bara kollat på villor liksom, och jag började kolla lite på lägenheter, och sen så började jag jämföra lite priser, och så insåg jag att det är ganska stor prisskillnad på en fin renoverad lägenhet och en lägenhet som det finns att göra på. Och det beror säkert mycket på att det är så jävla dyrt att renovera just nu. Så jag började räkna lite på ungefär vad det skulle kosta att renovera en lägenhet. Lite så här kul grej också är att jag älskar att liksom nörda ner mig i såna här grejer. Alltså typ så här, som nu när jag ska göra det här och när jag ska renovera en lägenhet, så älskar jag liksom att nörda ner mig i typ hur kan jag göra det där, hur gör man det där, och liksom att lära sig alla stegen. Och dessutom då att lära sig hur man kan göra alla stegen på billigaste möjliga sätt utan att tumma så mycket på kvaliteten. Faktum är att mycket av det som kostar väldigt mycket pengar är ju hantverkare, eller liksom att anlita någon att göra det. Så min tanke är att jag ska ge mig på att göra det här, inte själv. Jag kommer få extremt mycket hjälp, och jag har redan fått otroligt mycket hjälp utan att anlita någon, så att säga. Jag kommer ta hjälp av vänner, jag kommer ta hjälp av liksom bekanta och sådana som kan liksom hjälpa mig och kanske lära mig lite saker. Jag själv är utbildad elektriker, så jag har ju lite erfarenhet som hantverkare. Det jobbiga är att det är ju faktiskt just el är ju någonting som jag ändå inte får. Jag får ändå inte röra det, eftersom att jag inte då är. Ja, jag vet inte exakt hur det ligger till, men jag är i alla fall, jag är fullt utbildad, men jag har inte gått någon lärling och så vidare. Så jag kan ju liksom, jag vet hur man gör allting, men jag får inte göra det, så att säga. Men, som sagt, min tanke är att jag i största del kommer göra det här utan att anlita någon. Och jag hoppas att det här kanske kan inspirera någon annan, eller att folk kanske kan lära sig av det som jag gör här. Och sen så hoppas jag också såklart att ni ska kunna lära mig lite saker som jag kanske inte tänker på, eller saker som jag kanske gör fel. Jag är ju en glad amatör, så att säga, men med jävligt bra hjälp och bra backning liksom av många som jag känner, och det är värt otroligt mycket i en sån här situation. Jag då, tillsammans med min flickvän, jag måste säga att det här är tillsammans med min flickvän, jag köpte den, annars skulle hon ha ihjäl mig. Så att jag har köpt den här tillsammans med min flickvän, och tanken då är att vi ska renovera den här lägenheten, och att det kan bli ett bra liksom steg innan vi flyttar till en villa. Köpa lägenheten, sitta på den tills att priserna stabiliseras lite förhoppningsvis, renovera den och så vidare, och sen då sälja den för att kunna flytta till en villa. Det är tanken, och jag köpte då alltså en inrökt lägenhet. Det har bott en väldigt gammal människa här, och hon har bott här i, vad kan det ha varit, 36-37 år eller något sånt där. Så att det är, alltså tiden har stannat i den här lägenheten, och dessutom så har det rökt i lägenheten, så mycket är liksom nikotinskadat och gult och fult. Så att, och köket är liksom, jag skulle kanske inte säga obrukbart, men det är nära inpå, så det är akut behov av förbättring och renovering. Så ja, jag köpte i princip den här lägenheten då tillsammans med min flickvän. Alltså jag hade inte löst någonting, utan min tanke var att, ah, men vad fan, det här löser sig liksom.
Det är bara liksom måla upp den här lägenheten, lägga lite nytt golv, slita ut köket liksom. Men det löser sig liksom. Det har varit liksom tanken hela tiden. Och från början var egentligen tanken också att vi skulle måla över tapeterna och typ som mest då kanske skära ut skarvarna och spackla igen dem. Sen så tog jag då hjälp av en väldigt bra vän till mig som är, eller han var målare. Efter att han gick ett varv i lägenheten så var det liksom, nej men vi sliter ut allting. Och ut med alla tapeter, ut med allting. Det ska också patenteras, alltså liksom, det ska läggas en färg som skyddar rök, doft och typ nikotin och annat att tränga sig tillbaka ut igen. För att målar du över då när det är rökskadat så kan det tränga sig igenom en gång till. Och rökdoften kan också komma tillbaka. Så då slutade det med där att vi får helt enkelt slita ut alla tapeter, måla med en sån här spärrfärg för att stänga ut allting. Och det var liksom inte riktigt det jag hade räknat med. Men han säger att det är så man gör för att få det absolut bäst. Då är det så vi gör. Men det kommer nog bli jävligt bra. Det kommer bli som att liksom gå in i ett nybygge. Allting görs och förbättras och fixas till. Så det känns jävligt bra. Det är väl den kortfattade storyn och som det ser ut just nu så är allting utrivet. Lägenheten är bara ett enda jävla skal och det är bara att färdigställa helt enkelt. Jag tänker att vi gör så här. Jag tänker att vi kör en liten genomgång. Jag har liksom inte filmat skitmycket med kameran. Jag har filmat lite med min telefon och jag har tagit en hel del bilder för att liksom kunna ha för mig själv och se liksom vad som hände. Tanken var från första början inte ens att vi skulle filma det här. Är det här någonting som folk tycker är kul? Om folk skulle vilja se det här liksom när jag går, och se mig gå in lite mer i detalj på hur jag gör och allt sånt där och vad vi gör och få se slutresultatet så absolut så kan jag dokumentera det och filma det och lägga ut det så att ni får hänga med. Men som det ser ut just nu, det tråkiga är gjort. Jag tänker att vi kan ju börja med att gå igenom lite tillsammans då med de här bilderna och filmerna som jag har och se lite vad det är vi har gjort fram tills nu. All right. Så här såg det alltså ut då första dagen som vi egentligen var i lägenheten och här gick vi bara runt egentligen och kollade lite på vad vi skulle göra och hur vi skulle göra det och så vidare och ja, där har vi Hugo, han som kan måla och ja, som ni ser så är allting, det är gamla skolan på allting och tiden har ju totalt stannat. Köket här till exempel är ju kanske inte det senaste. Så att det finns lite att göra och nu ska vi se här. Det här är alltså andra dagen och saker börjar hända. Vi börjar riva ner garderoberna. Det var ju sådana här tråkiga, inte tapetserade garderober som inte är skitmoderna. De fick sticka. Vi påbörjar även att bara riva ner lite tapeter i vardagsrum och dessutom lite i sovrummet och så vidare. Ja, så här såg då köket ut i dagsljus. Det är gammalt 60-talskök. Jag tror att det är helt original faktiskt från när huset byggdes. Den där väggen där, eller det är ingen vägg, det är ju bara skåp egentligen som är intapetserade och med någon liten matlucka. Ja, den fick gå i alla fall. Sen har vi också så här, kan man se då i korridoren här så kan man se att det är typ som ja, dörrgångar som är lite onödiga, så de kommer ta bort. Badrummet, ställbart chassi på muggen, det är ja, gamla skolan där också med blåa väggar. Och det fina är ju faktiskt att det är ett planerat stambyte, vilket betyder att de kommer att renovera badrummen här inom kort, så jag kommer faktiskt inte ge mig på att göra någonting med badrummet. Det är dessutom dyrt och man behöver massa våtrumsgrejer och ja, det var bara skönt att slippa det helt enkelt. Och också en anledning till att jag faktiskt tog och köpte den här lägenheten. Det vi gör härnäst, det är egentligen bara att riva allting som ska ut. Bli av med alla grejer som egentligen har rökdoft i sig. För att liksom bli av med doften helt och hållet. Bort alla gamla garderober, tapeter och så vidare där rökdoften sitter. Och sen egentligen bara börja spärra allting och få
och försöka motverka att doften tränger sig igenom och kommer tillbaka. Så att ja, det är egentligen bara mest rivning här nu i början. Jag tänker att vi gör så. Vi tar en liten vända runt här och ser hur det ser ut just nu. Okej, så här ser det ut just nu. Jag tänker att vi ska bara gå igenom lite vad det är vi har gjort. Det här är bredspacklat och det här är faktiskt en av de grejerna som hände precis nyligen. Så den här väggen, eller alla väggar här i hallen, är bredspacklade ett varv. Så får vi se om det behövs en gång till. Men mycket möjligt. Sovrummet bredspacklat en andra gång och det ser mycket, mycket lovande ut här inne faktiskt. Det kommer bli riktigt bra. Vi måste bara komplettera och fixa ovanför fönster, ovanför elementen. Här inne har det då, som sagt tidigare, stått garderober utrivna och då det, kommer det där kommer finna i taket då efter att vi målar taket. Det var ju också i den här lilla korridoren, så var det ju som dörrgångar precis likt den här. Så det var som en ganska brett foder i dörröppningen och en sån där, trots att det inte satt någon dörr. Så det har vi tagit bort bara för att öppna upp lite, för att det ska kännas lite mer öppet, lite modernare, lite nyare. Och här har vi egentligen bara gått på och lappat igen de värsta skadorna. Sen har vi då inte gjort så mycket. Vi har rivit de här garderoberna. Här inne var det ju klädkammare och här inne är det rensat. Det ska bli en liten walk-in closet här. Och det här är ju då helt och hållet kärringen som får hålla på med. Jag har inte mycket att säga till om här, men det gör inte mig någonting faktiskt. Kan de få roa sig med. Muggen. Här har vi då bara patenterat eller lagt en sån här spärrfärg
Och det var för att det var lite gult här inne också, och man kunde tydligen se, eller ja, hans målare då har sagt att det går att se här att det hade rökt på toan, och det ska tydligen inte vara helt ovanligt back in the days att man rökte inne på muggen. Så att en vända spärrfärg bara. Det är ju stambyte som kommer göras här inom det närmsta året, åren. Så vi liksom gör inte skit mycket här, utan vi målar bara över det här blåa egentligen. Sen kommer inte vi göra så mycket mer, och kommer byta kommod, spegelskåp och sitsen då kanske. Så får vi se lite vad det är, vad vi gör. Men inte för mycket här inne som sagt, eftersom att det är ett stambyte på G, och då kommer allting slitas ut ändå. Och köket då. Här är det ju då bara ett skal alltså. Det gick ju som en vägg här. Det var inte en vägg, utan det var typ bara skåp. Som en köksö, bara att köksön gick upp till taket. Men här är det egentligen bara spärrfärgat och liksom spacklat i de värsta skadorna. Vi har rivit av då tapet härifrån. Och det ska... Vi måste ha lite... Ja, jag vet inte vad man använder, men det är någon murbruksgrej för att fylla i de värsta hålen. Sen så ska det också då spacklas och målas. Mycket jobb. Och här ser man ju verkligen på fönster och sånt, speciellt då i kök och vardagsrum och sånt där, att det är väldigt gult. Och man kan också se det lite här borta, speciellt vid balkongdörren i överkant, att det har liksom, det är ja, gult från då rök och sånt gosigt. Så att här, jag har köpt ett kök, och det här var också en grej som många liksom undrade hur ska du få ner liksom kostnaden på kök, för kök är så jävla dyrt. Och alltså det är typ det dyraste som finns att köpa kök. Jag har varit inne på IKEA liksom och knappat runt, och det är svårt att komma under 100 000 för ett ändå vettigt kök. Så det jag gjorde var att jag har liksom haft en bevakning på Blocket och var suttit som en hök och väntat på rätt deal. För det dyker upp ganska ofta då folk som bara ska renovera av någon annan anledning och då behöver riva ut sitt kök och byta köket i samma veva. Och då fick jag tag i ett kök som bara var något år gammalt för 15 000 inklusive alla vitvaror. Och då snackar vi alltså inbyggnads mikro, inbyggnadsugn, inbyggd diskmaskin, inbyggd kyl, allting i skåp. Så det kommer bli jävligt snyggt, och vi kommer ha då en liten köksö. Vi får också med en takhängd fläkt som kommer vara ovanför köksön, som vi kommer köra med kolfilter. Och jag tror det kommer bli jävligt bra. Och ja, vardagsrummet. Här har vi då som sagt slitit ner tapeter, respacklat, spärrfärgat taket, och ja, det är väl det. Vi ska bygga en liten vägg här också. Det är ju skitsnyggt att ha den här breda öppningen. Det blir ju jävligt smutt. Men ett litet problem är ju att man vill ju ha gardiner här mot det här mot de här fönstren. Och det blir skumt alltså att ha gardin som då ska sluta någonstans här och sluta liksom i dörröppningen. Så tanken här är dels också för att få mer yta till det som kommer vara matplatsen, det här hörnet. För att få lite mer yta, den här väggen är väldigt liten. Så att vi har väldigt lite yta till matplatsen innan den kommer liksom gå ut utanför. Så att om man bara lägger till 30 cm eller någonting här, så kommer man dels kunna ha gardinen bakom där utan att det ser liksom konstigt ut, och du får en lite större matplats. Så det tror jag kommer bli riktigt nice. Men det är väl det. Det är liksom, som sagt, det har varit väldigt mycket mer jobb än vad jag hade förväntat. Men fan vad det kommer bli bra, hoppas jag. Och nu har vi liksom rivit allting, och nu härifrån så kommer, som sagt, härifrån så börjar vi pussla på och sätta dit grejer. Så det är egentligen nu det roliga börjar. Det är nu man kommer börja se hur allting faller på plats. Så att, ja, det var väl egentligen det. Jag hoppas i alla fall att vi har några som tycker att det här är intressant. Jag har ju börjat tycka att det här är sjukt intressant och lagt ner mycket tid i liksom research för att få till det här, och ta hjälp av alla olika typer av liksom
hantverkare som jag känner och får råd och tips och liksom hur allting ska gå till för att det ska bli bra. Och jag tror det kommer bli jävligt bra. I alla fall, det var allt för den här videon. Men om ni vill se mig förvandla den här inrökta gamla lägenheten till någonting nytt, fräscht och modernt, så lägg som sagt en kommentar, så fortsätter vi att filma det här. Så syns vi i nästa video. Ciao.